Prinsessan Sofia, 39, är en av kungafamiljens mest älskade medlemmar och har genomgått en anmärkningsvärd förvandling under sina år som kunglig. Från att ha varit en vanlig kvinna som mötte motstånd i början av sin relation med prins Carl Philip, 45, har hon utvecklats till en respekterad medlem av kungafamiljen. Paret mötte tillsammans svårigheter, särskilt när det gällde negativa reaktioner angående Sofias tidigare lite vilda liv på nattklubbarna vid Stureplan i Stockholm. Sofia upplevde hatet som förvirrande och isolerande, men kärleken mellan henne och prinsen stod stark. Övergången till det kungliga livet innebar stora förändringar för Sofia. Hon tvingades bland annat att lämna delar av sitt tidigare liv bakom sig för att passa in i den kungliga rollen. Kungen, 78, och drottning Silvia, 80, har under åren uttryckt stor uppskattning för Sofias insatser som representerat för kungahuset. Men nu framkommer det ändå att kungen agerade inför bröllopet mellan hans son och Sofia. Inför vigseln gjordes noggranna överväganden kring gästlistan. Många av Sofias vänner ströks, medan ett fåtal från hennes tidigare liv fick vara med på ceremonin. Ska hon bjuda sina gamla kompisar från den här tiden? Kommer hon att bjuda folk från Paradise Hotel? Det var många som blev strukna, om vi ska vara helt ärliga. Men det fanns några få som var kvar från hennes tidigare liv, som nu fick komma in i värmen, den kungliga värmen, och var med på bröllopet, berättar hovexperten Johan T. Lindvall, 52, i Sveriges Radios podcast Monarkärna. Enligt Lindvall var det kungen som satte ner foten. Det är fakta, att kungen vill att prinsessan Sofia ska distansera sig från den tiden. Den hör till ett annat liv. Både kungen och drottningen högaktar Sofia och tycker att hon har gjort ett fantastiskt jobb som representerat för kungahuset. De är väldigt nöjda med henne.